Hej! Det blir alltid så. Varför är det så? Men det är alltid så. Hej! Hej! Välkomna till ett nytt avsnitt av Gravid vecka för vecka. Med oss två. Frida. Och Robert. Ja. Och idag så är vi i vecka... 35! Ja, 35. Vi gick in i vecka 35 i söndags. Och det börjar kännas nära nu. Magen växer. Ja, det känns som den har sjunkit lite. Den har sjunkit jättemycket. Ja. Och det är skönt för att jag kan andas lite lättare. Men att gå upp för trappen här, 15 steg, det är en utmaning. Så, men det är bra och jag mår bra. Hur mår du? Jag mår bra. Ja, vi längtar nu. Nu är det nära. Ja, nu har vi kommit in i det här riktiga längtningsstadiet. Mm. Så att det är kul. Det är mycket som vi fixar med. Vi så här, boar som det heter, inför att han ska komma. Och idag så ska vi, vad ska vi göra? Vi ska packa upp det här som jag har beställt. Ja. Jag har inte en aning om vad det är för någonting. Nej. Jag beställde helt på eget bevåg. Ja, det är modigt gjort. Jag kanske måste lägga en parallellbeställning efteråt. Ja. Nej, men du sa till mig, nu har jag beställt det sista som vi behöver. Mm. Så han har handlat hem ett stort paket som jag tycker, jag ser att det står spjälsäng någonting där. Det är väldigt spännande. Och förra avsnittet så fick ni se lite av skärbordet. Och det är klart nu. Så här ser det ut. Tog lite tid, men... Det blev jättebra. Det är så här... Kan det vara en sån här bädd som ligger där i? För det har vi ingen. Eller glömde du bort att köpa en sån? Det visar sig. Ja. Ja, så nu ska vi packa upp lite grann och se vad Robert har köpt. Och sen typ färdigställa skötbordet. Om det finns en sån här skötbädd här i. Ja, det visar sig. Så färdig. Madrass till spjälsängen. Exakt. Ja, det står ju madrass till spjälsängen och det är bra för det behövde vi verkligen ta av gängen. Ja. Super. Vi kan se, jag vet, alltså han är så himla lätt i kroppen och liten så jag tror det kommer bli jättebra. Det känns ju väldigt rejäl. Mm. Den kanske inte behöver vi ha riktigt än, men... Ja, är det en monitor? Ja. Med kamera. Det är ju bra. Ja, men det har vi ju pratat om. Vi vet ju inte riktigt om det behövs eller om det är nödvändigt. Men vi har pratat om att skaffa en monitor med kamera. Så att det här var ju... Jag tror att det blir bra. Kolla! Det här var ju superfin. Jag visste inte att det hade så bra smak. Det här var alltså en skötbädd med blommor och typ blad på. Mm. Prova för den passar då. Vi ska föra upp den, eller? Ja, det får du väl. Du tycker att den var fin, va? Nej, jag är inte fin. Ja, det kan inte bli bättre. Och sen så i badrummet nere där vi ska ha på det så har vi ju vitt och blått. Exakt. Och här har vi en, ska vi se, bäddmadrass. Det ska jag tänka. Ja. Det måste man ha för det. Tydligen. Men det var ju. Det är så mycket grejer som man ska ha. Det var jätteskönt. Ja, det var det. En baby. Och det här är en liten kudde. Och nu är det ju så här att vi har pratat om att vi... Ja, men vi har pratat om att vi ska köpa kudde. Sen har jag läst lite mycket om att de rekommenderar ju inte kudde förrän bebisen är... Ja, det är kudde. Förrän bebisen är typ... 3 eller 6 månader, minns inte vilket. Men då kan man ha en sån här, ser du? Från 0 till 6 månader. Ja, en liten panda. Ja, men det är inte bra att ha den här. Ja, det behövs inte spjälsängen tids nog. Precis. Och så, de här pandakuddarna har jag kollat jättemycket på. Jätteskön, det känns som tempur. Den ska nog jag ta. Mm, lille huvud. Men gud vad mycket grejer. Det här är ett täcke. Ett tunt täcke. Och då ska tydligen andas väldigt bra. Alltså om man är varm så ska det bli kallt, eller man kallt så ska det bli varm. Alltså det... Ja, det är något sånt där, ja. Ja. Det känns jätteskönt. Ja. Så det blir så mysigt att bädda ordning i spjälsängen. Mm. Det är skönt att du böjer dig ner. När jag böjer mig och reser mig upp fort, då får jag en sammandragning. Varenda gång. Ja, vi till täcke. Har du bytt hand? Jo, men jag kanske beställt vagnen också. Jaha. Jag är duktig, ja. Det är samma, det känns som samma, ja, liksom. Det är samma allting. Det är lite svårt att få en bebis typ mitten senare delen av maj. Att man vet inte hur varmt det är, hur kallt det är, man vet ingenting. Nej.
Det är också gott. Är det till vagnen? Allting är i samma märke. Det här är vattentätt proteinunderlag. Det är väl till sängen eller? Ja, men jag bör nog ha tänkt på till vagnen också. Det här är nog till vagnen, 40x50 cm. Ja. Det är nog till vagnen. För det kan inte sängen. Här har vi två slackan set. Två stycken till vagnen. Gud vad grejer. Vad är det här då? Lakan. Till sängen. Snyggt. Och sen så har jag, är det någonting som du har tjatat om så länge om att vi ska skaffa. Vad tror du att det är? Men gud, jag vet inte. Precis. Nagelset. Nagelvårdsset. Ja. Det var bra att inte köpa det idag senast på apoteket. Jag hörde det. Det var därför jag avstyrde det. Ja. Det är alltså en vanlig sax. En sån här knipssax. Och två stycken nagelfil. Jag har hört att i början är det enklast att använda nagelfil. Mm. Så att... Jättebra. Ja. Åh, det här var fint. Det här är till sängen, eller? Med elefant och giraff. Och det är så här, det är lite mintgrönt med svarta prickar. Och så är det en elefant och en giraff. Det här var jättefint. Och det här är typ samma färg som han har på väggarna i sitt rum. Ja. Sitt blivande rum i alla fall. Vi har inte gjort klart barnrum, men vi har inte ens börjat. Mm. Och det här var ju inte svensk tillverkat, det står inte ens på svenska. Jag vet inte, jag har inte beställt det där. Varför skulle jag beställa ett sånt där när jag beställt allting annat? Jag vet inte, det kanske var någonting man fick med då. Ibland så fick jag företag med en extra produkt sådär. Sådär, nu är ju den här på plats. Det var ju inte direkt det svåraste. Nej. Och vi har ju faktiskt en säljare här. Ja. Jag köpte för länge sedan, jag tycker det är bra. En liten sån här medicinlåda. Nu har vi inga mediciner till honom såklart. Men här har jag liksom köpt så tops. Den här har jag hört bra om. Jag har så här googlat och lyssnat på vad folk säger. Det här fysiomer. Det är i alla fall hygienisk och aktivt förebyggande nässpray. Den har jag hört bra om. Bepanten som är en salva ju. Och inotiol. Sen hur man uttalar det här, ingen aning. En sak vet jag hur man uttalar. Och det är den här. Näsfrida. Som folk bara verkar älska. Jag tycker att det verkar fruktansvärt. För att när man hör det så låter det jätteäckligt. Snor är ju inte det bästa jag vet. Men den ser faktiskt inte så farlig ut som man kan tro. Det är ju någon form av sug så. Snorsug. Många säger att vi skulle inte överleva utan. Så då köpte jag en sån. Sen pysventil för småfisar, jag vet inte, det kanske kommer till användning, kanske inte, jag har ingen aning. Men jag tänker så här, om det skulle behövas så är det bra att det finns. Det var det som var här i, men här ska vi ha som en liten låda för sådana här saker. Tops och sånt där kommer vi kanske behöva ha mer lättillgängligt. Vi ser den här då? Ja, här längst ner. Ja, det finns här. Här har vi tvättlappar och sådär. Som också kan ju komma till användning. Jag tänker att den här, jag har köpt såna här tyglådor. Som jag inte vet hur vi ska ha riktigt. Nej. Men... De kan vara där, för att vi har ju plats där. På sidan. Mm. Ja. Sen har vi en låda med de här Libro-produkterna som jag visade i förra avsnittet. Och då är det lite shampoo, oljor, blöjorna och krämer och sådär. Som den här lilla som inte jag vet riktigt vart jag ska hänga någonstans än. Den har vi också. Och sen har vi lite som inte ska vara vid skärbordet, men nej, som jag har lagt ner, så vi har lite nappflaskor och sånt där. Vi ska koka nappar och vinappar. Så där tänkte jag så här, vi ställer det här. Kommer jag. Vet inte om du får plats på den här. Det är perfekt plats. Kanske ska köpa några ting sådana. Och sen ska vi givetvis ha lite kläder lätt tillgängliga. För att här ligger en bajs i bebis. Som vi måste byta kläder på. Mm. Då vill man inte bara springa iväg och hämta kläder. Och tal om kläderna så har vi faktiskt tvättat och vikt in allt utom en säck. Vi har väldigt mycket kläder. Jag har handlat jättemycket på second hand. Och det har blivit liksom lite mer än vad jag har tänkt från början. Väldigt mycket mer. Ja, men... Men det har varit bra. Det är ett bra köp. Tack. Snyggt. Tack.
Det är superbra. Och grattis till alla vinster på Tradera. Tack. Du borde få diplom. Jag har berättat för Robert att för jag handlar mycket barnkläder på Tradera. Och det är verkligen tips. Dels för miljöns skull, ekonomin. Och det är så här, bebisar sliter ju inte på sina kläder. De ligger liksom stilla hela dagarna. Det kan ju inte slita på kläderna. Nej. Så använda kläder är ju som helt nya. Och då sa jag att jag lägger en del bud på Tradera. Inte dyrt, jag har inte handlat så nej, dyrt. Men ändå så här lite här och lite där. Och sen när man vinner, då kommer det så här konfetti på hela skärmen på telefonen. Älskar det. Ja, men det är där du är ute efter. Du lägger ju bud bara för att få konfetti. Jag kan också köpa konfetti och köpa och kasta på dig. Ja, men det känns festligt. Ja. Ja, men nu har jag faktiskt inte lagt bud på länge. Nej. För nu har vi allt vi behöver. Mm. Och jag är jätteglad, gladast för den här. Hur känner du inför allt som komma skall? Det känns bra. Vi är redo. Blir man någon gång sig redo? Men så redo man kan bli. Vi är i alla fall praktiskt redo. Mm. Jag tror inte man kan känna sig så här psykiskt redo. Nej. Riktigt. Jag känner ju skräck blandat förtjusning. Mm. Det är nog ganska så vanligt att göra det. Jag tänker att vi under den här videon så får ni ställa frågor till oss. Om saker ni undrar kanske, för att vi hade ju en frågestund sist. Och det blev ju så himla lång video så vi körde ju bara om IVF då. Så vi har inte frågat, eller vi har inte svarat på någonting om graviditeten. Nej, men korta frågor. Precis. Korta svar. Korta frågor, korta svar. Många frågor, få frågor, det spelar ingen roll. Men jag tänkte att nästa vecka så blir det en liten sån här vlogg. En dag med oss, tänker jag. För att vi jobbar ju tillsammans nu. Robert har gått in heltid i bolaget. Ja. Superkul. Så tänkte ni kanske vill se vad vi gör om dagarna. Och lite annat än den här hallen som vi nu har varit i ett tag. Ja. Så det blir en lite så här häng med oss en dag-vlogg. Blandat med att vi svarar på era frågor. Det blir perfekt. Ja, ställ era frågor här så ses vi nästa vecka. Tack för att ni har kikat. Ha det så bra. Hej då. Hej då.